Hur går det? Jag fick en just! Den är inte köpt som du tror. Det ser ut som det. Har du tagit med en köpt gädda? Skäms du inte? Vad är det man brukar hålla oss här då? Håll den bakom på nacken. Ja, det är bra. Ja, den är bra. Det är säkert 3 kilo. Ser bra ut att gå det. Vänta. Sätt in locket igen så kommer den öppna sig igen. Ja, och så öppnar igen. Ja, så. Nu ska jag kunna ta en bild. Trycka upp. I mitten, ja, bara då trycka där. Lite mer bra bilder. Har en till. Har den på sidan, Gäddan. Ja, sådär. Ja, nu kör vi.